Hej hoj, jag heter Leo Storm och det här är första avsnittet av... Första avsnittet av vadå? Av min nya vlogg. Det här är min lilla syster Vilja. Hej hej! Det här är min mamma Sanna. Hon är deckarförfattare. Woop woop! Ratten! Oj! Och det här är min pappa Trond. Han har varit historielärare sedan 1907. Sen 97, älskling. Har du tagit bilden? Jag filmar pappa. Yes. Ja, i alla fall. De här två är sämst och de har bestämt att vi ska flytta till en liten stad. Och det är för att mamma ska få lugn och ro att skriva sin nya bok. Man har inte ens frågat oss om vad vi tycker. Och det är orättvist. Kommentar på det? Ja, orättvist och orättvist. Jag ser det som att vi får en möjlighet till ett nytt liv. Men vi är ju precis som utvandrarna i Vilhelm Mobergs klassiska epos. Va? Ja, men lyssna nu, kolla här. Vi är precis som Kristina och Karl Oskar som tar båten över till Amerika och får ett helt nytt... Nej, men sorry älskling, men jag tror att vi fattar. Nej, vi fattar inte och det är fortfarande orättvist. Du tycker allting är orättvist. Nej, jag tycker bara att det som är orättvist är orättvist. Och det här är orättvisare än orättvist. Hörde jag orättvist? Sanna, don't wake the bear that is sleeping. Leo, det här kommer gå jättebra. Mm. Nej, det kommer inte. Ni har förstört mitt liv. Men vi har också gett dig ett liv. Så då skulle man kunna säga att vi är kvitt. Nej hörni, familjen, nu måste vi faktiskt hoppa in i bilen och komma iväg. Annars kommer vi aldrig fram. Nej. Framme! Va? Hur framme? Oj, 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 vad fint det är. Oj! Och så tätt, tätt, tätt. Ska du se, det blir fint. Det ska se dyrt ut. Är det här vi ska bo? Ja! Eller kanske inte precis här, men jag slår vad om 50 spänn att vårt hus är minst lika fint. Usch! Vad var det där nu då? Ja, se så. Snabba på. Här. Här är det. Lugna gården 3. Ge mig 50 spänn. Så farligt är det väl inte? Det ser rätt slitet ut. Om man kisar ser det faktiskt riktigt flådigt ut. Jag ser en elefant. Du blundar ju Pucko. Det är ändå insidan som räknas. Trond, var är nyckeln? Jag måste ta det här. Den är i brevlådan. Ni kan väl vara snälla och kila och hämta den, va? Titta! MKB. Det är nog deras. Men hur går det med undervisningen då? Strong. Och ni har inga andra lokaler som kommunen kan... Garanterat deras. Felaktigt fingeravtryck. Vad Ulvens brevlåd? Leo, det borde vara den här. Ek står det. Du kan ju inte läsa. Kan jag visst det. Här är våran. Vad säger kommunen? Kom nu. Leo, vad tror du var Ulven bor? Ek. Det finns ju bara ett hus kvar. Vi håller oss till ofärden. Titta. Vadå? Nej, det var nog inget. Ja, men jag förstår. Ja, men då ses vi i januari. Ja. Ja. Puss. Nej. Puss? Nej, inte puss. Ungar. Jag har dåliga nyheter. Det var rektorn på Järnkrokens skola som ringde. Ja, hon sa i alla fall att tyvärr har skolan drabbats av en vattenläcka. Så den kommer hålla stängt till efter jullov. Yes! Äntligen något bra. Inte riktigt den reaktionen jag hade hoppats på. Nej, det här funkar ju inte. Låset är frusigt. Det går inte alls. Men mamma... Lugn, jag fixar det här. Jag får ta till en gammal mamma special bara. Alla backar! Vänta! Ja, vänta här så ska jag kolla så det är säkert. Barnsäkert.
sa om att det är insidan som räknas? Ja. Glöm det. Ja, men känner ni? Ja? Doften av vårt nya liv. Mm. Ja, jo, det luktar ju mögel, så på så sätt har du väl rätt. Leos mögliga liv ska bloggen heta. Så farligt är det faktiskt inte. Det här, det är... Värre saker har man väl sett. Det här, det fixar vi med lite hammare och spik och sånt. Vad är det där? Oj. Ja, jo, det är ännu en anledning att vi ska flytta härifrån. Vet du vad? Kan vi bara åka hem nu? Men Leo, det här är vårt nya hem. Inte mitt. Nej, Vilja, ta inte ta i den. Han är faktiskt Gunnar och han är mitt nya husdjur. Nej, det funkar verkligen inte. Gunnar, vad är det för namn? Han kan ju heta Macka eller Smörgås. Jag sa ju till mig att han heter Gunnar. Mm. Never in my house. Det kommer inte fungera att vi ska ha ett husdjur här. Och framförallt inte en sån där... sköldpadda. Trondis. Nej, men ta inte... Men pappa, det här är inget djur. Det här är en leksak. Kolla, här under byter man batterier. Nej. Trondis, kan du ta det här? Men jag har ju fullt upp här. Hej, mamma. Susanne, mamma, petit. Du skulle ringa när ni hade kommit fram och jag är så nyfiken. Jag undrar, hur går det med allt? Jo då, det går jättebra med allt. För huset är jättefint och... Familjen är glad och du undrar säkert hur det går med boken. Den går ju jättebra också. Jag skriver klart den, typ, snart, sen. Du har inte ens börjat på den, väl? Min bok är också snart klar. Vi skulle kunna ha ett release-party tillsammans. Det vore roligt. Jag minns när jag skrev min tredje deckare. Det gick på 2 veckor. Leo! Och jag skrev på en bunt. Mamma, nu vill Leo jättegärna prata med dig här. Hej. Hej, mamma. Leo, hej. Hur är det? Orättvist. Leo, det blir mycket bättre, jag lovar dig. Det finns till exempel en anledning varför alla mina 83 deckare utspelar sig på mindre orter. Och det är för att det är mer spännande där. Nu får jag ju visserligen pengar från glesbygden för att jag skriver om den, men mest handlar det om att små ställen rymmer de största mysterier. Ja, vi får väl se. Leo, ge inte upp. Bam, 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 bam. Badam. Du, säg inget till mamma, men... Jag kanske tar en sväng och hälsar på innan jul. Bon. Je t'embrasse. Pussle puss, gubben. Hej då, mamma. Puss. Så, det var den sista. Puh, svettigt. Du har tagit en låda, mamma. Mm. Kort fråga. Vad är alla möbler? Möbler? Ja, men du vet, sånt som folk brukar ha, du vet. Stol, bord, soffa, säng. Lampa. Ja, men de kommer imorgon med flyttfirma. Ja. Imorgon? Men var ska vi sova då? Vi kan sova här hos Gunnar. Ja. Vad är lösen till wifi? Ja, vi har inget wifi. Va? Alltså, det här stället blir bara sämre och sämre. Gunnar får inte vara kvar och inget wifi. I told you we should not have put the modem in the big moving car. The kids are going to go mental. I've studied English since 6-årsverksamhet. Så det där med att prata engelska när vi inte ska fatta funkar no more, okej? Okay? Nej, nu tycker jag vi gör så här. Kan vi inte läsa en godnattsaga som mamma brukar göra när pappa tar kvällsdisken? Ja, de har aldrig gjort. De brukar bara gömma sig i vårt rum. För... Nu ska vi se här. Nu har vi... här. Nu är det dags för godnattsaga.
Den heter Järnkroksnytt. Kapitel 1. Dags för årets julkamp. I Folkets hus går imorgon startskottet för den årliga tävlingen Årets julkamp. Då alla järnkrokens gårdar tävlar i allt från pepparkaksbak till tomtelopp. Wow. Och sen avslutas allt med den stora julpynsfinalen. Alltså, skämtar de eller? Wow! Alltså, den här tävlingen måste vi ju vinna. Eller hur? Ja! Yes! Alltså, viktigast är väl ändå att vi deltar? Ja, ja, ja. Förutom att vinna. Det här låter väl kul, Leo. Tycker du inte det? Ja, kanske det. Vi går dit imorgon i alla fall. Nej, det blir lite sent. Pepparkaksbarn. Får vi ha den här som täcke? Så. Natt i natt. Hör ni? Nej. Exakt. Det är tyst. Det är det som är det fina med att flytta från storstan. Lugnet. Det är så fridfullt och skönt. Mm. Öppna dörren! Öppna dörren! Du har stulit Misse. Jag har inte tagit någon katt. Han är ingen katt. Han är en sköldpadda och medmänniska. Misse! Det kan ju vara en annan sköldpadda de pratar om. Ja, nej, nu måste vi gå och lägga oss, ungar. Ja, kom. Så.